Alltså när man står här och blickar ut över det som väl kanske man kan tänka sig är världens vackraste huvudstad. Och samtidigt har i bakgrunden de här hötorgsskraporna som skjuter upp som en påminnelse om det här politiska vansinnet på 50- och 60-talen då man rev stora delar av Stockholms innerstad, Klara kvarteren som jämnades med marken, 700 bostadshus från 1600- och 1700-talet som försvann. Då förvånar en det här att man tänker att man från politiskt håll inte har lärt sig av sina företrädares misstag, som väl alla är överens om idag, att det var fel att riva Klara kvarteren. Att man istället då trampar på liksom i samma linje som företrädarna och inte liksom tar tillvara de fantastiska värden som den här staden har och som ju gör Stockholm till någonting alldeles speciellt i världssammanhang. Vattnet, småskaligheten, den låga silhuetten, tornspirornas stad. Och istället så kommer man ständigt med floskler från politiskt håll om att vi bygger ett Stockholm i världsklass. Och jag tror att alla turister som kommer hit idag är alldeles överens om att Stockholm är redan en stad i världsklass. Och ser man då att det här som skedde på 50- och 60-talet, det går inte att göra någonting åt det. Det är förlorat för alltid. Men att man då nu ger sig på sköra, spröda, vackra miljöer mitt i vår absoluta centrala huvudstad och med de här monstrumen till byggnader, det är för mig alldeles obegripligt. Och ibland säger man ju om oss som är motståndare mot det här, de här nybyggnationerna, Nobelhuset här, den nya Slussen, Waterfront-bilden och sådär, att jo, men de är bakåtsträvande, de är utvecklingsfientliga nostalgiker som vill förvandla Stockholm till något stagnerat museum. Det är ju inte alls sant. Men om man med det här menar utveckling, då är man väl, ja, då får man väl erkänna att vi är utvecklingsfientliga. Sätta sig över lagarna, riva en kulturhistoriskt skyddad, K-märkt byggnad, gamla tullhuset då, för att bygga det här. Ja visst, stan måste utvecklas, men arkitektur som är fullständigt i avsaknad av lyhördhet eller ödmjukhet eller något liksom samspel med omgivningen här, vi har sett nog av det i den här stan. Och jag tror att det är liksom på hög tid, alltså det är hög tid nu att den här naturskyddsföreningen får en systerförening i form av en stadsskyddsförening. För att annars så kommer det här inte finnas kvar. Och det som gör Stockholm unikt kommer vara ett minneblott om våra politiker, om våra tjänstemän, om byggbolagen får fortsätta. Och det som förvånar mig, när man ser hur man har hanterat Slussen, när man ser hur man hanterar Nobelfrågan här på Blasieholmen, det är att liksom, var tog koloriten i politiken vägen? Vad tog Socialdemokraternas patos för den lilla människan när man talar om att bygga det här stora köpcentran och på Slussen, trafiken ska fram? Vad tog Moderaternas värnande av vår kulturhistoria och våra konservativa värden vägen? Vad tog deras patos vägen när man då vill förstöra och göra våld på en sån här vacker miljö för det här nya Nobelhuset? Det är för mig ett alldeles fullständigt mysterium. Så jag hoppas verkligen att våra politiker har modet och styrkan att faktiskt våga stå upp och säga vad, peka på det här och se det för vad det är. Kejsarens nya kläder. Och allmänheten, alltså medborgarna, gå ut här och fråga 1000 stockholmare eller 1000 turister vad de föredrar för typ av arkitektur. Det här gamla från sena 1800-talet, tidiga 1900-talet, de klassiska traditionerna, eller om de vill ha en svart låda av betong eller det här stora skimrande schabraket här. Liksom. Så jag är helt övertygad om att det stora flertalet föredrar den klassiska arkitekturen. Så kanske är det dags också för våra arkitekter att ta av sig de svarta bakelitglasögonen och sina svarta polotröjor och komma ut i verkligheten och faktiskt se vad det är brukarna av deras arkitektur, de som lever med deras arkitektur, verkligen tycker och tänker och föredrar.